Välkomna till presskonferensen. Vi har Stefan Klocken och vi har Claes Eriksson. Varsågod Stefan. Om vi börjar med första perioden tycker jag vi kommer ut riktigt, riktigt starkt. Vi har en hel del bra målchanser där. Vi har bra fart i skridskoåkningen och passningarna och vi kan komma in ganska bra in i anfallszon. Sen andra perioden så är väl spelet mer jämnt tycker jag och hamnar i ett boxläge där. Och men vi redde ut det och sen tycker jag i sista perioden så kommer vi tillbaks mer likt den som den första perioden och tycker vi vill vinna väl förtjänt faktiskt. Om du jämför den här med den första? Med första matchen tänker du? Nej, men jag tycker vi börjar på ett liknande sätt som hemma. Andra perioden också smålik som hemma. Men framförallt tycker jag vi har en stabil tredje period. Har du någon plus att dela ut idag? Jag tycker det är många. Jag tycker Anton Lindholm är ju en riktigt bra match. Målvakten, eller försvarsspel överlag. Sen är det ju riktigt starkt att göra 6 mål på bortaplan. Ja, första perioden tycker väl att vi är hyggligt med, men vi får inte till någonting. Alldeles för dåligt med skott, äger en del puck, inte med i det fullt ut, men bättre än första förra gången. Andra perioden börjar vi bli lite heta och skapar oss lite lägen och är med. Sen tredje så blir det ju tretan, tar ju lite stryk på oss då naturligtvis, där vi jagar för en kvittering och får det. Sen blir det 2 snabbare och det, vi måste ju framåt, vi har 3-1 i Arsle då, så att den är jobbig naturligtvis. Vad känner du avgör matchen? Våran ineffektivitet i de lägena vi har. Vårat powerplay är ju fortfarande som det har varit hela slutspelet. Vi får jobba otroligt hårt för att göra målen som vi behöver göra för att vinna. Och vi har svårt det, framförallt i första, att ta oss in och skapa några lägen överhuvudtaget. Då. Har du någon plus att dela ut? Ja. Nygård tycker jag håller farten bra, tar skott. Sen så är det oturligt att han är inne på några bakåt då. Men han skapar mycket framåt. Han vill vara involverad i det som händer. Arell tycker jag återigen är stark när han har pondus i det han gör. Prova. Tydligt och klart. Tack.